Vilken förskräcklig syn. Jag är i någon. Ja, nu laddar han ju in med en gång. Ja, det brukar inte hända. Den här gången kommer vi ihåg att ta nyckel. Ja. Helen Anderson. Vilka är det här? Jaha, fängelse. Okej, nu har vi burit hit precis alltihop. Medan Marcus har roat sig med annat. Det var nice. Ja, det tror jag. Okej, okay. Robin, eftersom du är den enda som är svart här så förväntar jag mig att du hittar här i fängelset. Jävlar. Ja, det är klart. EMF, Motion och Ghost Event. Jaha, vi är på väg in. Jag tror Marcus var här. Nej, han är inte här. Vad heter spöket då? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag går tillbaka. Helen Anderson. Helen Anderson, okej. Okay. Jag tar en extra check. Ja. Helen Anderson. Ja, jag börjar. Jag går till vänster, sa jag förra gången. Ja, de låter läskiga, de här jävla fängelsedörrarna. Vad hade ni mer? Ja, då... En kamera och en temp. Tempen och EMF-en. Bästa kombinationen. Det är bästa kombinationen. Stängde någon dörr nyss? Ja, det var jag som krånglade med att försöka få upp en dörr. Känner vi alla, vi är så tysta, bara väntar. Jo, vi är jävligt vänta. Fokuserade. Än så länge verkar jag inte. Det är nog ingenting. Jag tror jag hittar. 11,1, 9,2. Nej. Där. Yay! Ah, någon där ovanför mig. I matsalen. Nu försvann lampan. The dining room. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Jag kommer ner dit då. Du hittar där nere så. Oj, vilken knarr det där var. 6,2 här som kallas. Det är typ i den lilla köksdelen. 5,7. Ramlar det så grejer här. Oj. Kom han ut nu då? Helen, what are you doing? Så hon kastar ju bestickorna, hon är crazy. Jag slänger hon besticke. Ja, förstås ser hon ju i matsalen, den där kärringen. Jävla kärring. Alltså, är det här inne eller inte? I det här? Här inne har jag fått som kallast. Stänger vi ut ett kors här. Är det ju bilen, Robin? Ja, nästan. Okay. Freezing temperature, eller? 3,7. 3,3. Jag såg något så här vitt som får över skärmen.
Sätt in dig i bilen så får du kolla via... Eller ser du Kevin om jag har jag kamera på huvudet? Ja, det har du. Ja, bra. Då ska jag ta och kolla. Stänger jag av här. Och ställ mig där hörn så jag täcker matsalen. Ska jag hålla i sällskap här? Du kan gå och hämta mer material om du vill. Ja, det gör jag gärna så. Hej då. Nej, jag ser nog ingenting här. Tittar, vad ska jag säga. Tittar ditåt då. Där, så där kan du kolla. Ingen ghost orb. Jag går också efter lite mer grejer då. Fan, en jävla gnisslande. Ska du ut, Kevin? Ja. Ja, okej. Okay. Eller ja, du tar den där vägen. Aha! Misdirection. Ja. Back in back. We are taking over the kitchen. Over. Var det någon av er som stängt? Ja, det var du. Boost, bro. Ellen Anderson. Are you here? Talk to us. Men så kommer hon här så då är man ju rökt. Yes. Ära, hallå. Hallå, hallå. Ja, men där var hon ju. Hon kom från köket, hallå. Precis som vi förväntade oss. Ja, men... Det är klart han gjorde det, va? What are you doing here in the kitchen? Jag fick faktiskt bild på henne tidigare. Helen Anderson. Helen Anderson. Oh, nej. Såg du inte? Hon var precis framför dig, Robin. Nej, jag var inne i journalen och kolla. Aha. Hade någon... Men just jag hade min glow stick som var så jävla... Sen hon stängde dörren. Jag stängde inte dörren. Stod där. Oh. Ja. Emotion sensor tror jag. Oh, yes, motion sensor heter den. Jag har ficklampa på ett ljus. Tog du tändare till den då? Vi har ghostwriting. Kan jag lägga ut ljuset? Ja, det droppar som vanligt ja. Bara. Vet ju att det spökar här, men fan vi har så jävla svårt att få någon bevis härifrån. Ja, vi hade ju bara boken. Öppnar hon någon där? Där borta står hon. Hon står i pyjamasen. Ja, där är hon. Ja, okej. Okay. Okej. Okay. Bara stod okay. Där och spasmade. 4 MF. Did the prisoners and the guards take turn with you? Så fint och mörk du är. Vad är det för fel på dig? Alltså du har haft 4 äldre brorsor som har satt sina spår. 5 MF. Perfekto. Alltså hon står här borta då. Står här igen? Helen. Eller? Helen. Får ingenting med min jävla EMF, ja. Men 5 EMF, sa du. 5 EMF och så har vi ghostwriting. Då går vi alla och gömmer oss här inne i ett kök. Ghostwriting och EMF. Nu är hon här någonstans igen. Revenant Shade of Oni.
Run! Helen Anderson, are you here? Hello. Var det bara jag som såg det? Det där vita? Ja. Nej. Nej, det hände med mig förra rundan, så hände det med Kevin den här rundan också. Ja. Jag går till bilen efter en spiritbox. Jag ligger den här någonstans tycker jag. Ja, så... Jag har ju faktiskt den på mig. Det var fan. Helen Anderson, are you here? Vad hade vi då? Ja, där står hon igen. I pyjamasen kan man ju inte för fan ha i ett kök heller. Bananer. Det här är inga säkert. Ja, där dyker hon upp igen. Ja. Nej, det är inte ens läskigt vid det här laget längre. Nej, alltså. Nej. Helen Anderson. Adult. Fick du adult nu? No, I'm out of here. Yes, vi ska få motion sensor. Helen Anderson, take a walk. Fuck. Ja, precis när du sa det. Okej. Men vi sticker då. Ja. Det tog en jättelång tid innan hon började hanta en. Ja. Det var lite läskigt måste jag erkänna när vi... När du och jag gick i korridoren där började man hörde stegen bakom en. Jag stal lite matbrickor också så det är inte förgäves. Ja, perfekt. Där. Vi skulle kunna vänta tills hon går igenom en motion sensor, men vi skiter i det där, vi sticker. Ja. Dirty water, foto på spöke. Crucifix. Jag ställer här som är så här nära. Kan vi bara ta det? Kan vi bara gå då? Nej, jag slänger tre kameror här utanför. Då går vi. Varför får inte ihop dörrjäveln? Jag tog en lampa med mig. Det är ändå, ska jag ta bild på den en gång. Det är tre aktivitet. Ja, får här i kök i utslag. Ja, får utslag i köket. Bild på ben, men det duger. Ben i vardagsrummet. Ja, jag tog bild på det. Okej, bra. Kom igen, dörrjävel upp med dig. Ja, det är du som är smäller. Ja. 11,2 har jag här. 10,5. 2 EMF. Ja, goes right in. Can't run. Ah, jag hörde steg precis bakom mig. Okej, så vi har EMF. Det är väl det enda vi har. Har ni några kameror på huvudet? Nej, men jag placerar ut flera kameror. Okej. Har du någon kamera som är riktad in mot kök? Okay. Ja, jag har fingeravtryck här. Fingeravtryck. Mark more. Marky mark. Fucking bitch. Fucking Wonka.
fucking wank. Jag har en jävla kniv. Ja jävlar. Passa. Passa sig för den här killen. Åh oh, vad skönt. Oj, hör ni det? Smutsigt vatten. Oh, ja. Mark Moore, Mark Moore, are you here? Mark Moore, are you here? Jag tror att vi är lite här igen. Mark Moore. Mark Moore. Mark Moore. Mark Moore. Mark Moore. Mark. Mark. Slänger tallrikarna på golvet, Mark. Har ni en kopp? 4 MF. Där var han. Han nej. Åh nej. Kommer han in i rummet nu än? Gjorde? Nej, jag hörde bara. Jaha. Du lever nu då. Du bara tittar ner i hörnet du. Jag vet inte varför jag inbillar mig att testa det. Chans att överleva så. Fick vi någon bild av han? Nej, jag höll på att gå i princip i honom men jag fick ingen bild. Ja. Nu är det safe. Mark Moore! Mark Moore! Mark Moore! Mark Moore! Mark Moore! Mark Moore! Nej, nu, ta den här kameran när jag är bort med. Det är bara en bild kvar vi kan ta. Jag har också bara en. Okej, men då. Mark Moore! Vet du vad, jag tycker att vi trashar hans hus. Ja, jag försöker slänga så mycket skit som möjligt här på golvet. Mark Moore! Ägarna kommer tillbaka så de bara, fan vad det. Allt ligger på golvet. Nej, det var spöke. Mark Moore. Här har vi mycket att slänga. Fucking up your shit. Mark Moore. Jag fick killa han. Men det gör mig att jag är i rummet där det är spök. Kanske jag kommer att dö nu. Jag kommer att dö nu, ja. Jag är i källaren. Kommer han in i garaget så är jag fucked. Men han kommer gå tillbaka till sitt rum. Skittar han det här? Han är här! Ja, där låg någon. Ja, där låg någon. Två där, Kevin. Jag tror det. Eller jag vet det. Ja, jag har bild av honom åtminstone. Vad i helvete? Vem var i garaget? Jag. Hörde bilen. Vad behöver vi mer då? Vi är färdiga. Är vi det? Nej, det är vi inte. Men jag tror att det är MF, ja. Ja. Oj, sen är det 2-0%. Stabilt. Ja, vill du försäkra dig, ska vi satsa på MF? Vi kan ta MF. Jag hade ändå 4 i den, alltså. Ja. Ja, vi kör på MF. The Revenant. Revenant, då? Ska jag komma en orm där nu, man bara, aha.